tyvärr så gick det inte vägen för dig idag, Adelina. Nej, men det har varit en stor ära att ha haft dig här idag. Men nu måste du tyvärr ta av dig masken. Av med masken! Wow, det hade jag aldrig kunnat gissa. Inte jag heller. Men du var jätteduktig. Tack så mycket. Tack för att du var här. Tack så mycket.